Men om vi stannar här ändå lite där med glöd och drivkraft. Jag ser ju enorm glöd i dig, Kaj, och enorm glöd i dig, Lars-Erik, och den här drivkraften. Samtidigt när jag har träffat vissa andra personer som är högpresterare och har så här samma driv, så kan de uppleva ibland att det är som en bäst. Alltså det är som en liten... Man får hålla den i schack lite grann, för drivet kan bli så starkt att man hela tiden ska vidare och vidare. Och svårt att vara glad och lycklig i nuet, eller att det är nästan en omöjlig kombination. Att drivkraften är så stark att jag klarar inte, jag blir aldrig nöjd eller så. Har ni några teorier, tankar kring det, kring just er själv, egen glöd? Jag känner inte det så, att jag aldrig blir nöjd. Det lider jag inte under, tycker jag inte. Där är väl tanken, tacksamhetstanken, den är den som hjälper mig. Det är så här, det är egentligen den absolut bästa tanken som överhuvudtaget finns. Bara en stund fokusera på hur mycket jag har att vara tacksam för. Men bara att vi sitter här. Vi kan röra armar och ben och vi kan prata med varandra. Vi lever i ett fritt land. Det nöjer jag mig med länge. Så att säga tacksam. Ja, jag har mycket att vara tacksam för just nu. Jag känner inte detta i mitt vardagsliv. Att jag inte är nöjd. Det gör jag inte. Nej, och det är väl det som kanske är skillnaden, att många, inte minst högpresterare i idrott och utanför, där är nöjdhet någonting som gör att man inte går vidare. Nu är jag nöjd och så stannar man till. Medan jag tror att vi har funnit att nöjd kan man vara på vägen framåt. Man kan ha en kombination av att gå vidare i livet och samtidigt vara nöjd hela vägen. Ja, det är väldigt skönt när man klarar det. Det är väldigt, är det inte skönt. En svår kombination? Då? Nej, det behöver inte vara det. Därför att den gamla modellen, där drevs du av missnöje. Att komma bort från någonting. Men du visste inte riktigt vad du ville komma till. I den här nya modellen så gör du upp. Precis som du talar om inför en situation. Du gör upp vart du vill komma. Och sen kan du vara nöjd på vägen dit. Så det är en väldigt fin kombination. Det andra, ska jag vilja säga, det har visat sig att när det gäller självkänslan så är det en skillnad mellan självförtroende och det. Och många som är högpresterare, de tvingas att genom att hela tiden övertyga sig om att man presterar bra, hålla uppe självbilden. Därför att självkänslan kanske inte är tillräckligt hög. Så en bra självkänsla gör att du inte är lika beroende av att lyckas till det yttre. Du kan vara nöjd ändå. Och då blir det inte samma press. Utan då kan det bli glädje kopplat till prestation istället för att nu måste jag lyckas. Så vad du säger är att du skulle kunna sikta mot stjärnorna utan att det ligger något mörkt där i bakgrunden. Absolut. Mentala förberedelser. Ni har säkert olika sätt att förbereda. Får jag höra, Kaj, hur ser det ut, förberedelset bit för bit för ett föredrag? Jag behöver vara, eller vill, och ställer som villkor att jag måste vara i rummet som man ska vara i minst en timme innan. Gärna två. Och för att kunna kolla in hur rummet är, se vad ljuset är någonstans. Möblera om. Jag har möblerat om många rum. Ändrat 200 stolar väldigt många gånger. Och rensa skit som finns i hörnerna. Va? Och stänga av apparater som står och bullrar. Och kolla om fönstren går öppna. Och stänga av luftkonditionering. Massa olika sådana grejer. Och prova. Den brukar jag kunna ta en halvtimme ibland. Prova in mikrofonen. Myggan. Så att alla frekvenser känner att de stämmer. Så att jag känner att nu är jag här och hörs rakt ut precis som den jag är. Då händer någonting i mötet med människor. Så alla de grejerna är väldigt viktiga för mig. Har du fler förberedelser? Alltså mentala förberedelser ingår ju. Det här var ju mera praktiska förberedelser. Mentala förberedelser är självklara. Och de brukar se ut så här, och de ger mig nog bäst energi. Det vill säga att jag egentligen känner jag att jag fokuserar på tacksamhet. Jag ser att dessa människor, om det nu är 200 människor som ska komma,
med tacksamhet på dem. Var är och nu reser de genom buss här från Norrtälje och nu åker de har kommit hit. Så jag är så tacksam för de här människorna som ska komma. Och jag brukar ju också möta varenda människa i dörren. Även om det är 500 människor så är det viktigt för mig att möta varenda människa. Det kan jag inte alltid göra för sen så småningom måste jag gå upp och börja. Men kanske 200-300 människor brukar jag möta. Så när den första människan kommer, ofta en halvtimme innan, då börjar föreläsningen för mig. Så att ta emot varje människa, det är en enorm övning för mig att göra det. Det vill säga att, jag brukar säga det, om jag skulle hälsa djupare och mer intensivt på om drottning Silvia kom än om hon Anna från hemtjänsten i Vansbro kom, då skulle jag behöva sluta. Jag har hört att du äter speciellt också. Det tänker som en elitidrottsman lite grann. Stämmer det? Ja, vad tänker du på då? Jag har hört någonting om några ångkokta grönsaker. Ja, det stämmer. En lätt omelett och ångkokta grönsaker. Det mår jag väldigt bra. Alltså att jag mår väldigt bra av att vara hungrig. Inte äta mycket. Så det är en hel del fokus på detaljer. Vad säger du om dina mentala förberedelser och fysiska? Ja, jag kommer ihåg att träffa en person en gång som sa att det ska bli roligt att höra vad du har att säga ikväll. Och då sa jag, det tycker jag också. Ja. Och det ligger någonting i det där, för att jag upplever att när det går som allra bäst så kommer jag inte ihåg vad jag har sagt själv. Och det påminner om flytet i idrotten då, allting liksom löser sig och så. Men för att komma dit så verkar det som man måste vara... ha en slags aktivering, och för att få den aktiveringen så tror jag att jag utsätter mig för en press genom att inte förbereda mig, inte veta vad jag ska säga, inte komma ofta i sista minuten och så. Jag skulle önska att jag kunde som du hälsa på varje människa när de kommer, för det tycker jag är en fantastisk grej som du gör. Det skulle jag önska jag kunde göra också, men det här, och jag kan inte använda PowerPoint för det. Där är ju en bild nästa, utan jag måste ta spontant och utifrån vad som händer i publiken då gå in på nästa. Och för det gör att det blir inspiration varje gång. Det blir aldrig detsamma, och även om det är flera föredrag då, så blir varje föredrag blir någonting nytt. Och jag måste ha det så för att kunna känna att få det här flytet. Så. Du är också en mästare på att lösa saker när det händer. Visst hände det någonting på någon Scandic Hotel en gång när tvn drog igång? Alltså då ja, just det. Ja, då skulle jag faktiskt inleda med någon liten videosnutt. Så att jag tryckte på en knapp då, och sen stod jag vänd mot publiken, och då började de storskratta. Då vände jag om. Då var det hotellets porrfilm som hade kommit in. Finns det någonting specifikt du gör precis innan du går upp på scenen? Du pratar ju ofta till 1500 personer. Nej, det finns inget specifikt. Jag får ofta fråga. Jag tycker bara det är så roligt. Jag har ju fått frågan många gånger. Är du inte nervös nu, Kai? När det är så många människor. Nej, jag är inte det. Jag är inte nervös. Men måste vara lite nervös. Det är bra. Nej, jag har aldrig trott på det. Jag känner bara en enda stor glädje. En enda stor tacksamhet. Och tycker bara det är roligt. Jag är så imponerad av Kai att du vågar tycka till och ställa krav på arrangören och teknikerna och så vidare. Men är du med på... Ja, jag brukar skicka en lista. Så här bara, rumsvarm, ramlös, ända ner till hur tjock filtpennan ska vara. De är oftast tacksamma. För då vet de, okay, då vet vad vi ska skaffa. Det är viktigt att filtpennan är tjock om man nu ska skriva någonting på blädderblocket, så att det syns till dem längst ner. Om man har tunn filtpenna så syns det ju inte till dem. Jag tänker på att det ska nå ut. Det är bara det som är syftet. Mm. Det är intressant att säga det där om nervositet, för jag tror det finns en viss uppfattning hos både skådespelare och idrottsmän att man ska vara lite nervös för att det ska gå bra. Men då har man, tror jag, tagit fel ord istället för att man är tänd och engagerad. Det är egentligen samma tillstånd i kroppen, men det ena är go, det andra är
Det här vill jag inte vara med om. Exakt. Och det blir en annan effekt om man tolkar det som engagemang istället för nervositet. Du har ju pratat en del om tacksamhet. Har du haft någon sån här nyckelord eller motto eller någonting som har liksom fungerat som någon form av livsfilosofi? I träningsprogrammet så ingår ju också, man får jobba 3 veckor med just det här ordet tacksamhet. Så det har kommit in som en väldigt viktig del. Men annars så finns det ju väldigt mycket kopplat till det här med livslånga utvecklingen, livet igenom. Och att jobba med den här positiva sidan. Att till exempel, jag har skrivit en bok om att man inte behöver kritisera överhuvudtaget. Utan man kan nå mycket bättre resultat utan det. Så det har väl varit lite av en käpphäst då, att det finns alternativ till det här vanliga då, att förändring bygger på missnöje, kritik och istället för att det bygger på glädje och tacksamhet. Och det är mycket förändring i samhället. Jag tror att många upplever en viss stress i koppling till det. Om ni skulle ge varsitt tips om hur man hanterar förändring / stress i dagens samhälle. Med er erfarenhet. Jag upplever att mycket av stress har med det här tankar på framåt och bakåt. Och inte minst framåt. Kommer jag att klara det här? Kommer jag hinna med det som jag måste göra? Och så det som man nu tittar på i mindfulness, att leva i nuet, är ju ett sätt att komma till rätta med det. Men de som upplever att det är en motsättning mellan det och den mentala träningens sätt att jobba med mål har inte förstått att mål kan vara stressande om det blir så att det kommer tveksamhet in. Kommer jag verkligen lyckas nå dit? Men får man programmera målen så att de finns där, då kan man leva i nuet. Och ändå vara på väg. För att bara leva i nuet tror jag inte räcker. Då skulle man kunna ligga på soffan och ta droger. Då lever man verkligen i nuet. Sådana människor vill vi inte ha. Vi vill ju ha dem som är ambitiösa och vill någonting med sitt liv och andras liv. Så jag tror just den här kombinationen av det som man betonar i mindfulness, att leva i nuet och att ändå vara på väg framåt, är det bästa. Då undviker man stress och ändå så kan man åstadkomma förändring. Ja, men jag satt och tänkte på vad ska jag säga. Men det är väl bara en sån där tanke som hjälper mig. Du får bara livet en gång, Kai. Det är nu. Mm. Det är nu. Det är så, och då är det samtidigt vila i nuet. Mm. Precis som du sa. Men samtidigt, det är nu. Och då sträcker jag mig efter det jag drömmer om eller längtar om. Det jag vill nå framåt. Jag har den på... Sen har jag på väggen framför när jag sitter och jobbar så står det ganska stort i den här stunden skapar du din egen värld. Mm. Det står där. Och den är ju väldigt provocerande ibland när man kanske känner sig irriterad på någon. Man pratar till telefon så man tycker inte fattar någonting eller inte har gjort det den ska. Och så lägger man på och så står det i den här stunden skapar du din egen värld. Då är det bara till att sätta sig och ta tag i det. Alltså. Precis. Ja. Och just det här med din egen värld, det tror jag är själva nyckeln i det här med som du pratar om stresshantering kombinerat med att vi åstadkommer någonting. Därför att stress är ju inte, det är ju mitt sätt att reagera på det som händer. Det finns ju ingen stressande arbetsplats eller så, utan det är mitt sätt att reagera. Och kan man jobba med det? Att jag kan bestämma hur mitt liv kommer att bli. Jag kan bestämma hur lycklig jag blir. Då finns ju inte det här med stress längre. Så det är ju en nyckel då att uppleva att min värld skapar jag själv. Ja, just det. Ni har skapat så mycket bra saker genom åren, skrivit böcker och skapat träningsprogram och varit ute och föreläst för många, många tusen människor. Vad hoppas ni att folk ska få med sig om 50-100 år när man tänker på er? Vad ni har lämnat efter? Ja, jag
har tagit ett beslut nu från 1 januari att ägna 1400 timmar per år till att forska och skriva. För det har varit dåligt med det de sista åren. Och det beror ju just på det du säger, att det är ju ett område som är väldigt meningsfullt, därför att det är ett skapande som finns kvar både om 50 och 100 år och kanske kan bli människor till glädje även i framtiden. Så att vi är ju lyckliga båda två att kunna jobba med ett område som kan vi ha kvar hur länge som helst. Ja, men jag tror att den här boken som jag har skrivit, Att välja glädje, det har jag ju förstått att den betyder mycket för många människor. Mm. Den kommer att tryckas och tryckas, tror jag. Och den jag läser själv om, den är så rycker, herregud, det här måste jag påminna mig om. Därför att den hjälper mig hela tiden. Om man kan säga enkelt uttryckt, jag var uppfostrad så ofta att vara offer. Och sen att sakta flytta mig över till att stå och vara en skapande kraft. Och det pågår, det arbetet pågår varje dag. Och kan det ha hjälpt människor och kan det hjälpa om 50 år, så är det jättebra. Kai Pollack, Lars-Erik Unestål, stort tack för att ni ställde upp på den här intervjun. Tack ska du ha själv. Tack ska du ha. Vad jätteroligt. Mm. Ja, vad roligt. Hej dig. Tack ska ni ha. Skulle du ta några enkelhetsbilder?